Kutton eller åton när en frysbox stängs av stiger temperaturen. Följande formel y är lika med 0,2x subtraherat med åton kan användas för att beräkna temperaturen y i grader Celsius då en frysbox har varit avstängd i x timmar. Vilken är frysboxens temperatur då den varit avstängd i 2 timmar? Så vi har A där, y är lika med 0,2 timmar, x är timmar, det här är timmar. Så istället att vi skriver x så skriver vi 2, så börjar med 18. Så har vi 0,4, så börjar med 18. Så har vi negativ 17,6 grader Celsius. Så när det är avstängd i 2 timmar så den har ökat till negativ 17,6 grader Celsius. B. Hur länge har frysboxen varit avstängd då temperaturen är 0 grader Celsius? Det betyder att y är lika med 0. Sorry, 0 är lika med 0,2. X subtraherar med 18. Så har vi, om vi adderar båda led med 18, därför att jag vill inte ha dem där. Så har vi 0,2. X är lika med 18. Dividera med 0,2. Dividera med 0,2. Så får vi, den här är 1. Men om jag multiplicerar båda led med 10. Så får jag 180. Dividera med, jag skriver här istället. 2 är lika med X. Så har vi 90 timmar är lika med X. Så när jag avstänger för 90 timmar. Då är den har varit så varmt så det blev 0 istället. B är C nu. Förklara med egna ord vad formen innebär. Har vi y är lika med 0,2 x subtraherat med 18. Så 18 grader Celsius från början ser vi. Början. När minus 18. Så frysboxens temperatur är minus 18 grader Celsius när den nyss avstängd. Och sen det skulle öka temperaturen med 0,2 grader Celsius. Ökar temperaturen. Per timme. Så,